Vi har studerat tidningarna idag. I Kvällspostens söndagsextra har vi hittat följande stora reportage. Ponderosa på Rommeleåsen. Det ska alltså anläggas ett skånskt Ponderosa där, en riktig ranch. Är det inte så, frågar vi cowboyn Hoss Lindeman, som tydligen ska ha ett finger med i det där spelet. Ja, ja, tack för det, hjärtligen tack för det. Ja, jag har fått i uppdrag att arrangera detta på bästa sätt och få det så cowboyslikt som möjligt. Jag har ju viss erfarenhet, för jag har ju varit, om inte i Amerika, så i alla fall på Jylland. Ja, det har varit, och jag har varit även längre borta. Mm. Hur tänker ni gå till väga nu då? Ja, vi ska ju, det är ju en gammal trakt detta, och det har ju gamla traditioner på området som inte alls, det ligger mig inte alls fjärran att tänka mig detta som ett slags vilda västern. Där är ju, ja, där finns väl, ja, det är ju, kor finns där ju till exempel. Det är ju, har de ju där i vilda västern där, ja. Ja, och om de inte precis har cowboys, så finns det ju en massa kobajs i alla fall. Och det är ju någonting som man kan lägga an på. Ja, sen så har vi, ja, vi ska göra en stor ranch där, och där ska det, vi har övertalat även Johansson Flink, om han är bekant. Nej, han är faktiskt inte bekant. Jo, alltså, han ska vara indian. Han är ju nu inte något vidare på pil och båge, det kan man inte säga, men han lägger ut mjärnar väldigt bra. Ja. Tänkte han skulle sätta ut. Det brukar indianer. Ja. Jag tänkte han skulle försöka ut och fånga lite kubojser med mjärnar, men jag vet inte. Vet inte om det är något, kanske, om det är något att bygga på. Nej. Om det är något att bygga på. Mm. Men han har ju höns, så att vi ska nog kunna få honom befjädrad. Det ska vi nog kunna göra. Han tycker om att ha fjädrar, eller att vara klädd i fjädrar. Han tycker det är kul, en trevlig grabb. Men vita fjädrar är väl inte så vanligt? Vita fjädrar, jo. Är det det? På höns, ja, vit lägghår. Jag tänkte när man spinn i arm. Ja, spinn i arm, ja. Nej, men vi har ju även spräckliga, de här höglandsrasen. Indianer, ja. Ja. Såna här halvblod. Yes. Ja. Ja. De är ju spräckliga, det har ni hört talas om, rödvita. Ja. Lantrasindianer, ja. Och hornboskap har vi också. Mm. Det sa ni nyss. Så är det, nämnde jag det. Älgarna. Nej, vi ska ha en älg till helgen. Ja. Nej, men ja, sen hade vi tänkt lägga upp det så att via lite, där ska de få ta av dörrarna upp till och ner till, så man kan smälla dem. Så, där. Så det blir lite mera som att man kan bara gå in och brösta av. Jo, jag har ju skaffat utrustning till alla turister. De har ju fått stövlar, de får byxor, de får skjortar. Men hattarna har varit svårt. Ja, hattarna har varit svårt. Jag fick en hatt, en över en kubojshatt. Men den var så rysligt stor så den sjönk ner. Ja, det var inte bara det att den sjönk ner över huvudet, utan den sjönk faktiskt ner över axlarna också. Såhär som var svårt att rida. Ja, ja, det är knepigt, så vi fick byta ut den mot vegamössor, ska folk få ha det. Men de blir lite amerikanska ändå, för vi har satt stjärnor på dem och ställt lite ränder och stjärnor. Sen ska vi ha skjutningar varje vecka i Eslöv på gatan där. Oj. Sheriffen eller landsfiskalen är det väl närmast som får ta hand om det där. När tåget kommer, Stockholmståget kommer, så ska en man stiga av tåget där. Jaha. Goda avton. Cowboysånger kommer att sjungas. Man kommer att leva ett fullständigt vildmarksliv. Mm. Kottar ska vi bjuda på. Vadå? Cowboykottar. Vad är det? Ja, det är... Ja, du har väl hört talas om tolt. Nej, det var dålig vistik i den där talltexten. Nej, det var ingen. Vi lämnar det, vi går över till bananer. Ja. Vi halkar in på bananernas stora fält. Vad ska vi göra med dem? Ja, jo, sen har vi ett träningsläger. Ja. Har ni det? Ja. Vad gör ni där då? Där trälar vi oss. Ja. Jo, alltså, cowboys, va? Ja. Han kan inte vara... Det var vi som krav. Ja. Det har vi faktiskt som krav på alla cowboys. Ja. Dels att ett visst kunskap i engelska fordras. Alla måste kunna säga yes, box, all right. Och sedan kunna avlossa en vanlig sexpiping. Ja. Och. Jo, jo. Ja, men alltså.
Jo, jag tänkte på det här träningstecknet. Mycket intressant sak. Där får man öva sig att skjuta på mål. Skjuta till måls. Och sedan, alltså man skjuter på mål. Man börjar nämligen, ska egentligen äta frukost nio, men man får inte det från tio. Nej, ja. Det är det första. Aha. Det får man träna sig. Sen skjuter man till 11 också. Alla blir och hungrar sig. Sen har vi sammansatt middag då, som gäller för 4 dagar. Precis som i lumpen. Det är gräsligt besvärligt. Lämpligt och lyckat. Sen har vi då, jo, sen så är det fysiska träningar, va. Man får lära sig att kasta med lasso. Det är en herre som heter Lasso som man får kasta med. Hit och dit får man kasta den i man. Han är formad som en ögla och heter Rudolf i förnamn. Sedan så har man då ett speciell jogghurt. Du vet, man joggar ute hurtigt ute i terrängen, va. Och då när man tar sin runda, va, då springer man först. Sen rider man ett stycke, sen kastar man sig av. Sen häver man sig på armarna så här, va. Man måste ha starka armar så man kan avlossa de tunga bössorna de har där. Ja. Och sen så kastar man sig upp på hästen igen och rider vidare. Häromdagen, när jag var ute, jo. När jag var ute och red min Marit på min trogna häst. Lisa. Ja. Lisa. Lisa, finsk häst. I alla fall, jag red ut i väg. Och... jag kastade mig av, hävde mig i ett träd. Ursäkta. Kastade mig ner på marken och låg och gjorde mina dagliga armhävningar. Jag hade väl hunnit upp till 45. Då kommer landsfiskalen fram som har stått och... han inte stått utan han kom gående precis där. Och så petade han mig. Du, sa han, Lindemann, har du inte märkt att damen har gått? Ja, ja.